Ja, man såg ju försöka spela in lite medan kärringen bakar bullar. Eller hur? Ja, det är bra. Baka lite bullar. Det ena ser ut som ett rövhål, det andra ser ut som en gos. Det är mjöl överallt. Aj, jag fan blåmer mig. Vill få mig att säga raggare, säger sanningen. Som Big Brother. Jag är en typisk rebell. Sån här snaps får man till och från varje dag. Vad är det för avsnitt nu ens? Är det avsnitt 6 nu då? Det är avsnitt 6 nu hörni. Och ja. Nej men i alla fall, välkommen tillbaka till ett nytt avsnitt. Det är så jävla bra det här, för det är bara 3 avsnitt kvar av den här serien. Och då börjar vi med vardagliga vloggar istället. Då kommer det bli mycket bak och bullar. Nej men blir det lite bullar och muffins. Och, nej, det kanske inte blir baka. Jag kan baka lite chokladbollar eller någonting. Vill ni ha en liten baka-serie, då kan jag ordna detta. Men jag lovar, det kan inte se bra ut. Vare sig vi vill eller inte. Ja hörni, vi har alltså 2 nya härliga människor som gästar oss detta avsnitt. Och det är 2 helt fantastiska människor. Vi har alltså Fredrik Åkerstrand. Och så har vi Alexander från Brassarn. Kanalen Brassan. Jag tror det uttalar sig så. Du får rätta mig om jag har fel, Alexander. Men ja, 2 helt bra grabbar. En favoritfamilj där. Familjen Åkerstrand i Örebro. Jag har varit många gånger där i närheten. Men jag har aldrig kunnat träffa er. Så det hoppas jag kommer få göra snart. Alexander, jag har inte så kollat jättemycket på din kanal. Men vi har ju snackat lite där på YouTube, så jag måste kolla in din kanal lite mer här om historier och sånt. Så att du har ju väldigt mycket brett sortiment av content om man säger så. Men för övrigt, jag hoppas att ni alla andra har det bra där ute och att ni finner det roliga i den här YouTube-världen. Nu snackar det väldigt mycket om den här jävla båten. Vad fan är det om? En Titanic, sjunkande båt eller? Typ Estonia har jag hört talas om. Jag har inte hört talas om det någon gång, men jag försöker läsa mig in i det lite och försöka fatta handlingen vad det är som har hänt. Men som sagt, de har hittat ett hål i skrovet eller något liknande, bla bla bla. Men som sagt, jag ska inte säga så mycket mer om det för jag vet ingenting om det där. Så jag tycker faktiskt att vi kör veckans YouTuber. Så vi börjar med Fredrik Åkerstrand. Tjena, tjena Rasmus. Jättekul att vi fick kika in på din kanal. Mitt namn är då Fredrik Åkerstrand. Jag är en tredjedel utav familjen Åkerstrand och vi driver då YouTube-kanalen med samma namn. Den startade vi för nästan 2 år sedan och när vi väl började med kanalen så var det mer så här att vi vloggar lite från det vi gör på dagarna till lite tester och lite, vi hade ingen riktig plan riktigt tror jag då i början. Utan tänkte mest bara, vi filmar för att ha skoj. Men nu, allt eftersom videosarna och månaderna går, så verkar vi hitta någon slags röd tråd i resande och testa hotell, testa spa och tipsar om aktiviteter som familjer kan göra tillsammans. Vilket är extra bra så här nu i dessa märkliga tider när vi hemestrar utav bara den. Så just nu, som du ser nu i bakgrunden, så är vi nere på västkusten, på vårt sommarställe. Så jag är ute på en löprunda nu och passar på att checka in. Och du ska få en riktigt klurig sommarfråga nu. Håll i dig. Vad är bäst? Kulglass eller mjukglass? Återigen, tack så jättemycket för att vi fick vara med en stund här på din kanal. Hoppas du har en fortsatt härlig sommar, så hörs vi snart igen. Tack så mycket Fredrik Åkerstrand för din medverkan här i YouTube-bikten. Och frågan som du gav mig, alltså kulglass eller mjukglass. Jag måste tyvärr göra både min flickvän och många besvikna här att jag älskar mjukglass. Okej, tack Fredrik Åkerstrand. Du har alltså mitt ord där, mjukglass. Jag hoppas du också gillar mjukglass. Eller vad är din favorit? Kan du inte skriva den i kommentarsfältet? Vilken är din favorit? Kulglass eller mjukglass? Jag vill ha ditt svar också. Men vi går vidare. Då har vi alltså Brassan. Alltså Alexander från kanalen Brassan. Som har en del att säga också. Så vi tycker välkomna honom också. En helt fantastisk kille. Här har vi honom, Brassan. Hallå, hallå. Hej, Alexander heter jag. Och jag lägger upp innehåll på min kanal som heter Brassan. Den kanalen skapade jag 2006 för att YouTube var nytt då och jag lade även upp ett par videoklipp i den tiden. Men nu idag så har jag sedan 2 år tillbaka börjat lägga upp lite mer
seriösa videos på det här kontot. Och idag är det över totalt 300 stycken som man kan kolla in. Jag har även en hemsida som heter www.urtiden.com som lite halvt hänger ihop med det som jag lägger upp här på YouTube. Jag har många intressen och jag försöker att berätta och dela med mig av sånt som jag har varit med om eller kan inom historia, filosofi, politik, världshändelser eller bara lite humor och innehåll från mitt liv och min vardag. Så jag tänker att jag visar upp lite klipp så får man försöka bilda sig en uppfattning om vad som finns på den här kanalen. Det är ett hobby- och fritidsprojekt som jag sysselsätter mig med för att få utlopp för lite kreativitet i mellanvarven. Och vill man veta mer om mig och varför jag gör videos så finns det ett par videos som behandlar det här då. Dels en introduktion till mig, en liten video varför jag håller på med YouTube. Och så finns det massa berättelser, massa dataspel, kommentarer på nutidshändelser, träning, programmering, presentationer, konst och musik. Jag spelar även in när jag sjunger och spelar lite gitarr då, så förhoppningsvis så blir det lite bättre med det också med tiden. Så är man intresserad av det så kom gärna in och ta en titt på kanalen. Tack till dig Rasmus för möjligheten att göra reklam för sin kanal. Ja, det var väl ungefär det som jag hade att säga. Jag hoppas att vi ses eller hörs snart igen. Ja, så en avslutande fråga då till dig Rasmus som håller i det här. Som har anordnat det här så man kan få visa upp sin kanal. Har du någon sorts historisk fakta som du tror att de flesta inte är medvetna om eller tänker fel om? Och i så fall, vad är det? Det är jag nyfiken på. Hoppas att du har någon bra, svar på den frågan. Ja då Alexander, tack för ditt bidrag. Frågan var, kan nog vara YouTube-byggtens historias mest svåraste fråga jag har fått hittills. Den är så svår så jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Men en historiegrej som jag mycket har tänkt på i mitt liv är ju visa, om vi säger så här, här har vi Jesus, Gud och lärjungar i den handen. Och så har vi vetenskapen här. Vilket kan man tro på? Jag tror ju mer på vetenskapen, den här handen, än Jesus, den här handen. Det är ju inte, alltså, inte bara för att vara sån, alltså, man är ju lite halvt kristen kanske, jag vet inte. Jag har inte varit så insatt i det där riktigt och jag vill hellre tro på sånt som jag vet finns och har funnits kanske på riktigt. Eller att de hittar spår av. Jag menar att Jesus har funnits har man kanske inte hittat spår av. Har man hittat hans sandal liksom i öknen eller har man, i Jerusalem liksom? Har man gjort det? Nej. Men man har i alla fall hittat dinosaurieskelett och man har hittat rymdstenar, kanske grejer från utomjordingar eller vad som helst. Lite mer vetenskapligt tror jag mer på, utav den historien. Så nej Alexander, jag har inte så jättebra svar på den frågan och den är jättesvår. Men jag ska nog försöka finna lite svar på din kanal när jag väl går in och kollar på den och forskar lite själv. Då har vi kommit vidare till frågorna, alltså mina fem snabba frågor. Och nu kommer det hetta till lite i den här grytan. Så jag tänker så här, vi börjar med fråga nummer ett. Om du hade fått en dotter nu, vad hade du döpt henne till? Ja, vi har ju kommit överens redan så här långt att hon ska heta Evelyn. Efternamn och andra namn, det är ingenting vi har tänkt på i nuläget. Fråga nummer två. Nämn tre saker på din att göra-lista. Eller sån här att göra-lista, liksom. Tre saker. Fallskärm. San Francisco. En resa dit. Och dyka bland koraller och fiskar och såna här i kristallklart vatten. Det är tre saker som jag verkligen skulle vilja göra och verkligen vill ha med i vlogg. Fråga nummer tre. Väljer du godis eller chips? Ja, om ni såg ett tidigare avsnitt så vet ni att jag älskar Pringles. Det är ju min favorit. Fråga nummer fyra. Kan man vara vän med sitt ex? Och då tycker jag så här. Nej. Visst, man kan vara det. Men min personliga åsikt så tycker jag inte att man ska vara vän med sitt ex. Tyvärr. För det bådar inget gott för någon. Och det kan vara väldigt stelt och konstigt. Så man ska absolut inte vara vän med sitt ex. Inte jag i alla fall. För det är ingenting absolut jag vill göra. Fråga nummer fem. Berätta om din värsta fylla. Okej, om det så här var fem snabba frågor. Och så ska jag berätta om en fylla. Så får den faktiskt dra ut lite på det. Men som sagt, vi drack. Det var matfestival. Och det var helt kaos. Och det slutade med att jag fick sova på madrass i en hiss.
under kvällen. För grannarna fick väcka mig. Det är lite sånt som kan hända. Och då var man ju precis avspackad. Då har vi veckans fem snabba avklarade. Jag hoppas ni finner något intressant i de frågorna. Det är inte så mycket frågor kvar nu. För efter detta avsnittet så har vi alltså två avsnitt kvar. Jättetråkigt, men så är det. Och det är därför jag sätter in två stycken i avsnitten också. Bara för att slippa göra så många avsnitt. För det börjar liksom bli en press. Det börjar bli liksom, ja, det börjar ta på krafterna och göra de här dagliga, eller inte dagliga, men veckovis avsnitt. Så jag är jättesugen på att komma ut igen och äventyra. Okej, innan vi avslutar detta avsnittet så vill jag bara klargöra en sak. Vill ni ha kvar YouTube-bykten fast typ ett avsnitt i månaden sen fram igenom år 2021? Eller vill ni att jag ska slopa den helt och hållet och ha lite såna här grejer, kategorigrejer i vloggarna istället. Typ så här, veckans frågor. Veckans frågor skulle jag lätt kunna ha med varje gång. Liksom, så här, för det är lite kul att arbeta med det. Men vill ni ha liksom, så här, veckans gäst i avsnitten eller vloggens gäst. Det var kul att liksom, kunna ha med folk hela tiden. Alltså det kan vara typ samma person med hela tiden och sen köra lite olika grejer. Eller typ om man säger så här, man gör en vlogg och så köper man en ny kamera och så ringer man liksom Kevin Hernborg som tidigare varit med, en kameraexpert. Ringer man och rådfrågar honom och så gör man en liten video med det där liksom. Förstår ni att man gästar på ett annat sätt än att bara visa upp kanalen, men man kan ändå visa upp sig lite på ett annat sätt. Förstår ni vad jag menar? Kommentera i kommentarsfältet om ni vill det. Och för övrigt, följ mig på Instagram. Rasmus Wadén heter jag där. Och ni som inte följer mig här på YouTube så börja prenumerera då och lämna en like. Så syns vi i avsnitt 7.